Andrea ska läsa nu från psalm 91. Hej, jag är psalm 91. Den som sitter under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktiges skugga, han säger till Herren, min tillflykt och min borg, min Gud som jag litar på. Han ska rädda dig från jägarens snara och den härjande pesten. Med sina fjädrar täcker han dig, under hans vingar finner du tillflykt. Hans trofasthet är sköld och skärm. Du ska inte frukta nattens fasor, inte pilen som flyger om dagen, inte pesten som smyger i mörkret, eller sjukdomen som härjar mitt på dagen. 1000 kan falla vid din sida, 10 000 vid din högra sida, men dig drabbar det inte. Du ska bara se det med egna ögon, bevittna hur de gudlösa får sitt straff. Du har sagt att Herren är ditt skydd. Du har gjort den högste till din tillflykt. Inget ont ska drabba dig. Ingen plåga närmar sig din hydda. För han ska befalla sina änglar att bevara dig på alla dina vägar. De ska bära dig på sina händer så att du inte stöter din fot mot någon sten. Du ska gå fram över lejon och huggormar, trampa på unga lejon och drakar. Han älskar mig. Därför ska jag befria honom och jag ska beskydda honom, eftersom han känner mitt namn. Han ropar till mig och jag svarar honom. Jag är med honom i nöden. Jag ska rädda honom och ge honom ära. Jag ska mätta honom med långt liv och låta honom se min frälsning. Amen. Så det är psalm 91. Det låter bra. Men kanske för bra att vara sant. Ofta säger folk, om det låter för bra för att vara sant, då är det nog inte sant. Har du någon gång fått ett sånt liknande mail? Kära Trevor, du har precis ärvt 10 miljoner kronor från en mycket avlägsen släkting i Uganda. Allt du behöver göra är att skicka dina bankuppgifter och du får arvet. Tror ni att det är sant? Jag tror inte det, tyvärr. Förra gången i psalm 90, då var det Mose som ledde Guds folk. Och nu idag är det Jesus som leder oss som Guds folk i bön. Ett brev hem i svåra tider. Där vi får inse vem Gud är, vårt sanna eviga hem, vem vi är, gamla fallfärdiga hus. Och eftersom vi behöver honom så mycket, behöver vi att be om Guds visdom, barmhärtighet, Guds trofasta kärlek och glädje. Sammanfattningsvis, Guds frälsning. Och strax efter psalm 90 står psalm 91. Och den verkar vara Guds svar på vår bön. Om psalm 90 handlar om vad vi borde be om i svåra tider, då handlar psalm 91 om vad vi kan förvänta oss att Gud kommer att svara. Vers 1-2
är som en rubrik för hela salmen. Det säger, den som sitter, eller kanske det är bättre, den som bor. Den som bor under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktige skugga. Han säger till Herren, min tillflykt och min borg, min Gud som jag litar på. Det är som en ledningen till en himmelsk hemförsäkring. Om Gud är ditt sanna eviga hem, din tillflykt och din borg, den som du litar på, så visar det hur säker detta hem är för dig. Bilden är av en liten fågel som bor under vingarna av en mäktig, kärleksfull förälder. Men är det inte för bra för att vara sant? Det låter bra, men är det sant? Det verkar verkligen som om det var för bra för att vara sant för missionären Jim Elliot. Hans fru Elizabeth berättar Jims historia i boken Shadow of the Almighty. Men att bo under den allsmäktige skugga verkar inte ha varit en säker plats för Jim Elliot. 1956, tillsammans med fyra andra missionärer, dödades han i djungeln i Ecuador. Av de människor han försökte nå med evangeliet. Och visst har vi våra egna historier om lidande. När vi har bett och hållit fast vid löften, kanske som dessa löften i psalm 91. Men i slutänden kanske de inte verkar. Det vara sanna heller. Så är det sant? Och om det är, hur då? Till att börja med, låt mig säga något väldigt, väldigt enkelt. Jag är en bibeltroende kristen. Jag tror att hela Bibeln är Guds inspirerade, felfria ord. Det är tillräckligt, det är tydligt, det är auktoritativt och nödvändigt. Och så är jag säker på att detta är helt sant. Lägg märke till inom texten. Vem gör dessa löften? I inledningen är det den högste, den allsmäktige Herren Gud. Han är auktoriteten här i psalm 91. Och i avslutningen i vers 14 till 16 så är det Gud som garanterar alla dessa löften. Jag ska rädda honom. Jag ska göra det, säger Gud. Jag tror att frågan är, inte är det sant, men hur kan det vara sant? Hur kan det vara sant? På vilket sätt kan det vara sant för mig, för dig, för varje kristen? För om det inte är sant för varje kristen, hur kan jag vara säker på att det är sant för mig? Och den första delen av vårt svar är, om psalm 91
är sant för Jesus, då är det sant för alla kristna, inklusive mig. Om psalm 91 är sant för Jesus, då är det sant för alla kristna, inklusive mig. Men varför för Jesus? Lägg märke till att dessa löften gäller en person. Den som bor under den högstes beskydd. Han älskar mig. Därför ska jag befria honom. Beskydda honom. Svarar honom. Var med honom. Rädda honom. Ge honom ära. Mätta honom. Och låta honom se min frälsning. Och jag är övertygad att denna person är Israels kung, Herrens smorde, den som kallades Guds son. Orden i denna psalm liknar Davids psalmer. David som var Guds kung i Israel. Och faktiskt när Satan felciterar denna psalm till Jesus, Guds verkliga utlovade kung i Lukas evangeliet kapitel 4, säger han, om du är Guds son. Även Satan visste vem det handlade om. Men om denna psalm gäller Guds kung, då måste vi också lägga märke till att Israels kungar, de misslyckades med att uppfylla villkoren för dessa löften. Märkte ni att löftena är villkorade? Där den som bor under den högstes beskydd, han som säger till Herren, min tillflykt och min borg, min Gud som jag litar på, det är han som älskar mig att jag ska befria. De är villkorade. Och egentligen är det bara Guds sanna kung, kung Jesus, född i Davids linje, som fullständigt uppfyller dessa villkor. Från evighet till evighet, inklusive hans tid här på jorden. Alltså tillhör dessa löften honom, Jesus. Men på vilket sätt är de sanna för honom? Eftersom Jesus räddades genom lidande och död till liv och till en kärleksfull gemenskap med Gud för evigt. Jesus räddades genom lidande och död till liv och till en kärleksfull gemenskap med Gud för evigt. Om vers 1-2 är sammanfattningen, då är vers 14-16 garantin för dessa försäkringslöften. Lyssna på fadern när han personligen garanterar sina löften till sin son. På grund av hans perfekta, kärleksfulla förtröstan. Lyssna. Han älskar mig. Därför ska jag befria honom. Jag ska beskydda honom eftersom han känner mitt namn.
Han ropar till mig och jag svarar honom. Jag är med honom i nöden. Ja, han kommer att lida i sin kropp, att bli föraktad och övergiven, genomborrad och förkrossad. Men han kommer inte att besegras. Faktiskt är det han som kommer att besegra synd och död och Satan. Satan ska visserligen hugga honom i hälen. Men Guds utlovade frälsande kung ska verkligen krossa Satans huvud. Vers 13. Han ska gå fram över den lejon, den ruttande lejon, och trampa på ormen. Och sen i vers 15 så Gud fadern rädda honom och ge honom ära. Jag ska mätta honom och låta honom se min frälsning. Och så uppstånden, uppstigen och regerande, enligt Jesaja 53, får han se av komlingar och leva länge, och Herrens vilja ska ha framgång genom hans hand. Genom den möda hans själ har utstått får han se och bli tillfreds. Och om det här är sant för Jesus, då är det sant för oss också. Om vi genom tro är i honom. Om vi genom tro är i Jesus, då är hans förtröstan räknas som vårt förtröstande. Och genom vår tro i honom så gäller dessa löften oss också. I Jesus räddades vi också genom lidande och död till liv och till en kärleksfull gemenskap med Gud för evigt. I Jesus räddades också vi genom lidande och död till liv och en kärleksfull gemenskap med Gud för evigt. Den högste, den allsmäktige Herren Gud har skrivit försäkringen, och det har han personligen garanterat. Jesus har betalt försäkringsbeloppet, och han har infriat dessa löften för alla som genom tro är i honom. Och så i Jesus bor vi under den högstes beskydd. Och vi vilar under den allsmäktige skugga. Och där kunde vi inte vara säkrare. Nu och för evigt. Så låt oss gå igenom försäkringsvillkoren för att se själv exakt vad som har lovats. Så, för det första, vem är täckt? För vem gäller försäkringen? Som redan sagt, det är alla som är i Jesus. Vad är sant för honom är sant för oss. Och vilken typ försäkring har vi i Kristus? Vi har hel försäkring.
Inga kryphål. Det gäller för moraliskt ont, jägarens snara, varje fiendens attack, och för naturligt ont, den härjande pesten, inklusive coronaviruset. Och det är 24/7 försäkring. Nattens fasor, pillen som flyger om dagen. Men vad exakt försäkrades? Vad exakt försäkrades? Våra själar, för det första. Våra själar, nu och för evigt. Andligt har vi täckning. I Jesus är vår relation med Gud 100% säker nu och för evigt. Han är närvarande. Han kommer att vara med oss i alla våra svåra tider. Han ska befalla sina änglar att bevara våra själar. Vi besköds under hans vingar. Han förbarmar sig över oss. Vi tröstas i hans trofaste kärlek som sköld och skärm. Ingen ondska eller plåga kommer att förstöra våra själar. De är säkra hos honom. Och när vi ropar till honom, då svarar han oss enligt hans perfekta och goda vilja. Och hela tiden, andligt, räddar han oss, helgar han oss, förändrar han oss. Och genom allt som händer är han verksam i oss och genom oss. För vårt bästa och för hans ära och härlighet. Så vad sägs då om våra fysiska kroppar? Vi måste vara väldigt försiktiga att inte missbruka dessa löften. Felcitera dem inte som Satan, liksom de är någon sorts trollstavslöften för att försöka undvika fysisk lidande. Det är de inte. Visst kan Gud beskydda oss fysiska. Visst kan Gud hela oss när vi blir sjuka. Och det är rätt att be för alla dessa saker. Gud kan absolut göra det. Men han lovar inte att göra det. Och faktiskt i livet kan vi vara säkra på att vi kommer att lida. Det gällde Jesus och han sa att det gäller oss också. Vi kommer att lida och vi ska dö om vi inte lever kvar när Jesus återkommer. Men vi kommer inte att bli besegrade eftersom Jesus redan har besegrat synd och död och Satan. Och även om vi dör, ska vi leva. En dag kommer vi att uppstå och förnyas. Han kommer att faktiskt rädda oss från graven fysiskt. Och ge oss ära med Jesus. Och mätta oss. Inte bara med långt liv, utan evigt liv.
i Guds närvaro, när hans härlighet kommer att fylla jorden. Det som vi bad om i psalm 90, låt din gärning bli synlig för oss. Gud ska göra det fullkomligt. För de som är Jesus, lovar Gud, jag ska låta dem se min frälsning, Guds barmhärtighet, Guds trofasta kärlek, Guds glädje i Jesus under den högstes beskydd, under den allsmäktiges skugga. I Jesus räddades vi också genom lidande och död till liv och till en kärleksfull gemenskap med Gud för evigt. Och så nu, i dessa svåra tider, behöver vi inte vara rädda. Det spelar ingen roll om det är pesten som smyger i mörkret eller sjukdomen som härjar mitt i dagen. Som Luther sjöng, the body they may kill, God's truth abideth still, his kingdom is forever. Så, psalm 91. Är det för bra för att vara sant? Nej, faktiskt är det ännu bättre än vi kan föreställa oss. Så var det sant för Jim Elliot? Ja visst, eftersom det var sant för Jesus. Och är det sant för oss idag? Ja visst, eftersom i Jesus räddades vi också genom lidande och död till liv och en kärleksfull gemenskap med Gud för evigt. Om du är i Jesus genom tro, under den högstes beskydd, under den allsmäktiges skugga, då ser Gud till dig. Jag ska befria dig. Jag ska beskydda dig. När du ropar till mig, svarar jag dig enligt min perfekta och goda vilja. Jag är med dig i nöden. Och en dag ska jag rädda dig från graven och ge dig ära med Jesus Kristus. Jag ska mätta dig med evigt liv. Och sammanfattningsvis, jag ska låta dig se min frälsning, min underbara frälsning. Om du inte är Jesus idag, så kan du inte vara i större fara. Jag måste säga det. Jag måste vara tydligt. Men om du är i Jesus, så är det sant att du inte kan vara säkrare. Romarbrevet 8 är, kanske vi kan säga, en typ Nya Testamentets psalm 91.
Varför inte läsa psalm 91? Och sen Romarbrevet 8 ikväll innan du lägger dig. I Romarbrevet 8 ställer Paulus frågan. Vem kan skilja oss från Kristi kärlek? Vem kan skilja oss från Kristi kärlek? Och svaret är ingen eller inget ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus, vår Herre. Ingen eller inget ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Den som bor under den högstes beskydd och vilar under den allsmäktige skugga. Han som säger till Herren, min tillflykt och min borg, min Gud som jag litar på. Ni är säkra i Kristus. Vilken fantastisk himmelsk hemförsäkring. Wow. När jag växte upp, då sjöng vi en låt. Jag kommer inte att sjunga det nu. Men det är fortfarande verkligen sant. Se för mig. Se för mig. In the hollow of his hand. Sheltered over with his love forevermore. No ill can harm me, no foe alarm me, for he keeps both day and night. Safe am I, safe am I in the hollow of his hand, under den högstes beskydd, under den allsmäktiges skugga, i Jesus, nu och för evigt. Amen. Låt oss be. Fader, vi tackar dig för dessa löften. Tack att de är sanna i Jesus. Och att för alla som är i Jesus räddades vi genom lidande och död till liv och kärleksfull gemenskap med dig. Nu och för evigt. Du är med oss. Nu idag. Du förbarmar dig över oss. Du tröstar oss, du styrker oss, du beskyddar våra själar. Ingen eller inget ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Jesus. Ja, vi ska lida. Ja, vi ska dö. Men du ska rädda oss från graven. Och ge oss ära med Jesus och mätta oss, inte bara med långt liv, utan evigt liv. Tack för säkerheten. Tack för frälsningsvisshet. Tack för tryggheten som vi har i Jesus.
Hjälp oss att inte bli rädda, utan att lita på dig, att uppleva din närvaro och att leva varje dag för din ära i ljuset av dessa underbara löften som vi har i Jesus. Amen.